Denna video är en fortsättning på den förra videon som handlar om hur vi samlade in Twitter-meddelanden med hjälp av tags. Och nu så ska vi ta oss från den här datamängden som vi har i ett sånt här Google Spreadsheet och försöka läsa in den här i programvaran Gephi. Så först måste vi konvertera data lite grann och sedan så ska vi kunna läsa in det i Gephi. Och därefter så ska vi tillverka ett directed network. Och med det menas att nätverket bygger på att det finns en slags riktadhet i nätverket. Och i det här fallet så består riktadheten i att en person har twittrat till en annan person. Och sedan ska vi tillverka två typer av sociala nätverk som kallas för in-degree networks och out-degree networks. Och den här typen av nätverk är till för att kunna se vilka som antingen får många Twitter-meddelanden skickande till sig eller sådana som skickar många meddelanden till andra. Det är två sätt, att två perspektiv på ett nätverk. Men mer om det när vi kommer till Gephi. Så först och främst, så när vi väl befinner oss här, så för den här övningen så behöver vi inte all data här. Vi behöver väldigt lite data egentligen. Och som ni ser så har programmet samlat in allt möjligt här, från innehållet i tweetsen som kan vara intressant om vi vill analysera vad som sägs, till datum, till länkar och så vidare. Men för att skapa ett sånt här nätverk där vi tittar på vem som pratar med vem och vilka det är som blir populära i ett nätverk, så räcker det egentligen med att vi har en källa och en måltavla, en source och en target. Så det är egentligen två saker som vi ska ändra i det här nätverket. Source och target. Och båda de här två behövs för att Gephi ska förstå i vilken riktning som nätverket är. Och det som är våran källa är då från användare, heter den här, from user. Det är det som är ursprunget till en tweet. Och den ska vi döpa om till source, S-O-U-R-C-E. Och sedan det som är målet eller target för användaren är in reply screen name, heter det här. Och här ser vi att det är tomt i de flesta. Men här ser vi att den här användaren, Eriko Munson, har skickat en tweet till Karlberg H. Och det är den här typen av relationer som vi är intresserade av. Just nu så struntar vi alla andra som bara twittrar rakt ut i cyberrymden. Och så fokuserar vi på när det sker interaktioner. Här kan man då se även i själva tweeten att den här är riktad till Karlberg H och SVT Nyheter. Och här har bara den första kommit med. Det är en begränsning i den här typen av datamängd. Men det räcker för våran övning den här gången. Så det vi ska göra för att få bort, vi måste få bort alla tomma rutor, annars kan Gephi inte förstå vad det är som händer. Så vad vi kan göra här är att vi kan sortera bara helt enkelt här. Vi sorterar det från A till Z. Eller rättare sagt till Z till A, eftersom ett tomt fält borde vara det minsta. Och om vi klickar här så ser vi då att då kommer alla som har någonting i sig, allt innehåll, kommer längst upp. Och om vi scrollar ner här, bland nästan 3000 Twitter-meddelanden, så ser vi att redan om ett tag här nere så börjar det ta slut och resten är tomma tweets. Det här är inte det enklaste, eller kanske inte det snyggaste sättet att rensa data på just nu, men det är det enklaste att förklara. Så att alla tweets som är under här är tomma och de är inte intressanta för oss. Och det enklaste sättet egentligen är att markera alla tweets här som vi är intresserade av hela vägen upp. Vi scrollar och scrollar 300 Twitter-meddelanden upp och markerar och markerar och markerar och markerar och markerar och markerar tills vi kommer längst upp. Och sedan markerar vi hela vägen dit. Och sedan så tar vi bara och kopierar, alltså Ctrl-C eller Apple-C beroende på vad ni sitter på för typ av datorer. Sedan så kan vi ta och skapa ett nytt arkivark, kalkylark heter det till och med i den här versionen. Och så ställer vi musmarkören här och så klistrar vi in det, Ctrl-V eller klistra in.
här kan säkert ta lite tid nu. Sådär. Och det här skulle vi kanske ändra till redan lite tidigare. In reply screen name. Det heter target. Så vi ska ha både source och target. Egentligen behöver vi bara de här två kolumnerna. Så vad vi kan göra här är att vi kan ta bort de här. Vi behöver bara source och target. Så då tar vi ta bort kolumner. Och den här kolumnen behöver vi inte heller. Så har vi bara source, target och sedan en massa saker. Den här användaren har twittrat till den här användaren. Den här användaren har twittrat till den här användaren. För att Giphy sen ska kunna läsa in detta så ska vi spara ner det som en kommaseparerad fil eller en CSV-fil. Och då går vi in här och så väljer vi ladda ner som CSV, komma avgränsade värden. Och då laddar den ner det direkt och det får namnet namnlöst kalkylark och så vidare. Så vi kan öppna den och det här namnlösa kalkylbladet, det kan vi ta och döpa om till, ja, vad ska vi kalla detta? Testar network.csv. Det ligger nu i mappen downloads, men jag kan lägga det här på skrivbordet bara för säkerhets skull. Så vi behöver en CSV-fil. Sen öppnar vi Giphy och förhoppningsvis ska det gå att läsa in den här nu. Och i vanliga fall då så har man, öppnar man oftast en nätverksfil i Giphy. Men idag så ska vi inte göra det. Utan, nu vill den uppdatera, ja, inte just nu. Så istället för att öppna en färdig nätverksfil så väljer vi bara New Project, ett nytt projekt. Och i det här nya projektet ska vi importera data. Och då väljer vi Import Spreadsheet. Och då ska vi välja en CSV-fil som vi ska importera. Och den la vi på skrivbordet och den hette så mycket som testar network.csv. Vi öppnar. Och här ser vi då att source och target. Men här får man se till att det står ett sätt att göra detta på är att importera noder. Men det som vi är intresserade här av är edges, det vill säga relationer. Och det minns vi från föreläsningen att vi har noder och sen så har vi edges mellan de här noderna. Så det som händer här nu är att detta skapar relationer eller edges i Giphy. Vi klickar next. Och sen så ska den här vara ifylld för create missing nodes. Just nu så har vi inga noder, men vi vill att allting som importeras här ska bli noder ändå. Och sedan klickar vi finish. Sen går vi titta på overview. Och förhoppningsvis så har vi någonting i overview. Sådär, här ser vi ett nätverk. Vi kan titta i data laboratory och om vi har tur så kommer det se ut ungefär likadant som i vårt Google-kalkylark. Och tur har man ibland, men vi ska se här. Har jag tagit och visa ett fönster här. Varför visar den inte? Man kanske måste så, data table. Ibland så försvinner fönstren och då får man gå in och titta här och se att fönstren är med. Här ser vi våra noder. Det är våra Twitter-användare och här har vi våra edges, det vill säga den här användaren har skickat någonting till den här användaren och det kallas för ett directed network. Om vi går tillbaka då till den här bilden som vi känner igen. Nu har vi ungefär 300 Twitter-användare här. Vi kan välja en layout och det som är en ganska bra layout är Force Atlas 2. Och vi kan sätta igång och köra den. Och här ser vi att noderna börjar sprida ut sig och det är inte så bra rent visuellt. Så att då kan vi välja att använda oss av Stronger Gravity. Och då helt plötsligt hamnar alla mitt i här. Så då får vi ta och öka upp scaling. Vi kan börja med 200. Så där. Men vi kan nog sprida ut det lite till. Vi kan sätta 500. Ja, det där kan nog funka. Um,
Så där. Och om vi tittar här så kan vi se att de här noderna är här. Så, för att lägga till sådana här labels så att det blir lättare att sedan se vad som är vad här. Just nu så ser vi bara prickar. Så går vi till Data Laboratory och vi vill att en label ska vara samma som ID, ID-numret. Det är inget nummer här utan ID-strängen. Och så att vi vill ha samma här. Och då kan man bara ta och copy data to other column här. Så vi vill kopiera data ID till label. Och det är label här. Och då ser vi att då helt plötsligt så ser vi ser det likadant ut där. Det här är bara så att vi sedan ska kunna gå hit tillbaka till overview. Och så kan vi slå på den här. Det här T:et här nere. Och det visar då vem som har pratat med vem här. Vi gör så här att nu är det här väldigt grötigt så att vi kan öka upp den här till 1000 och så kör vi run. Vi kan lika väl ta 3000 medan vi ändå håller på. Och helt plötsligt så får vi ett nätverk här som då visar att till exempel den här användaren här i mitten är någon som har skickat väldigt många Twitter-meddelanden till andra. Och för att visualisera vilka det är här som är väldigt aktiva så gör vi så att vi baserar storleken på ett attribut. Och först kanske vi vill titta på vilka det är då som twittrar mycket och då är det ett out-degree network. Så minimalt 10, maximalt 50. Och då ser vi att de här blir lite större. Så när vi har kommit så här långt så kan vi ta och titta i preview. Och refresh. Och då ser vi lite tydligare vad det är som händer här. Vad vi kan göra är att visa show labels. Och då ser vi här att den här Twitter-användaren är någon som twittrar väldigt mycket till andra människor. Den här är någon som gör det. För att göra det här lite tydligare så kan vi ta och på de här labels så kan vi ta och sätta in en liten outline eftersom nu har svart på svart. Så där så ser vi. Vi kan göra den till och med lite större. 2. Och på så sätt så har vi identifierat åtminstone några Twitter-användare här som twittrar utåt väldigt mycket. Och vi kan också ta och ändra hur de här edges ska se ut. Vi kan välja bort curved och istället så får vi sådana här raka och de ger oss också en pil så vi ser riktningen. Så här ser vi hur den här Twitter-användaren här skickar många Twitter-meddelanden till Lena Hansson 130. Vi ser hur Plattfuss 125 skickar många Twitter-meddelanden till andra. Och på så sätt så kan vi hitta de aktiva användarna i en Twitter-konversation. Men det är inte bara de som är aktiva som är intressanta utan det kan också vara intressant att se vilka är det som får många meddelanden till sig. Och som jag var inne på tidigare så har vi nu gjort ett så kallat out-degree network. Men det finns också något som kallas för in-degree network. Så om vi går tillbaka till overview här. Och istället för att rankningen ska ske som out-degree så väljer vi in-degree. Och så tar vi apply. Och helt plötsligt så ändras allting här helt plötsligt. Ju större en användare är, desto fler Twitter-meddelanden får han eller hon till sig. Så till exempel så ser vi här en stor användare. Och den här användaren är stor för att alla runt omkring här skickar till honom eller henne. Samma sak gäller den här användaren. Den får många tweets skickade till sig. Och även detta kan vi gå över till preview-fönstret och visualisera. Vi zoomar ut här lite. Här har vi det förra nätverket och sen så väljer vi refresh. Och då kastas helt plötsligt den här bilden om. Så vi får
här, Johansson Morgan, socialdemokratisk politiker, blir väldigt omtalad, får många meddelanden skickade till sig. Anders Lindberg får det också, som vi ser här. Jan Björklund, Björklund Jan, sjunne.com, och här har vi bladet Ledare. Det här är alltså en annan typ av användare som får meddelanden skickade till sig av någon eller någon annan anledning. Bara av det här kan vi givetvis inte veta vad de här diskussionerna handlar om, utan det är någonting som man får titta på ur ett annat perspektiv. Men det här kan hjälpa oss att sortera fram vem det är som är involverad i debatter och diskussioner på Twitter på lite olika sätt. Sen så kan man också förtydliga den här ännu mer med att göra färgläggningar, och man kan hitta på lite olika saker för att göra de här bilderna ännu tydligare. Men det är ett ämne för en annan video.